Nässjö och Göteborg. Now you know.
riktigt klar i morgon då lite. Hej publiken! Kom igen nu! Vad fan? Klappa högre! Klappa snabbare era jävlar! Klappa snabbare! Nästa låt heter Fältmans Exit. Ljudet på idag. Thank you.
and overload. Thank you.
Fan vad goda ni är. Tack så mycket. Tack så mycket till Ofcourse och alla på Noselake Metal Festival. Nu kommer en låt som heter 5 Day Blues, 2 Day Boogie. Alla har man egentligen valt för listan på mig. Thank you.
Vi går tillbaka till vår första låt vi någonsin skrev. Här är Småland, så ni gillar boogie. Hur var det? Full tilt, boogie! Det har varit fantastiskt, det har varit fantastiskt.